God morgon allihopa och varmt välkomna till mitt kök och glad måndag. Jag hoppas du har en bra start till din vecka och jag har den perfekta recept för dig. Det är klassisk italienska minestronesoppa med goda grönsaker, mycket bra smak. Och nu jag vill visa er hur man kan göra den. Jag måste hacka upp min grönsaker. Jag har morot, jag har selleri, lite onions eller lök och lite paprika också. Hemma i Irland, jag älskar starta min vecka med goda hälsomat. Och den här soup är jättehälso. Du har mycket grönsaker och mycket bra smak också. Den här grönsaker är min base flavors. Jag tycker carrots eller morot, lök och selleri är perfekt base flavors. Men jag vill också ha mycket mer grönsaker. Och jag också har zucchini, lite svart kål och lite paprika också. Och det ger mycket mer till den här soppa. Jag ska steka min morot, lök och selleri så det blir mjuk. Och sen jag ska hacka upp min paprika, min courgette eller zucchini, lite svartkål. Och sen jag vill blandera upp allting i här och sen kommer min goda soup. Det doftar ljuvligt just nu, så jag måste ta in lite grönsaksbuljong. Och sen kommer in min andra grönsaker, min grönkål, min goda green beans. Jag vet inte den svenska ord, green beans. Så jag måste ta in den vegetable buljong första. Jag också tar in lite vanligt spaghetti, men den här soup är jättematligt. Och jag tycker den här vanliga spaghetti funkar jättebra. Men jag måste knäcka in till den vatten, koka upp. Och sen kommer in min svartkål, min green beans. Och allting vill bli nästan färdig. Jag har rivit upp min svartkål och nu jag måste vänta att ta in till den soppa. Och under tiden jag ska göra en riktigt god pistou. Den är som en pesto med ingen nötter. Jag måste bara blandera upp lite basil, vitlök, parmesan, ost och citronskål. Och sen jag vill ha den perfekt serveringssås till min goda soppa. Nu är min pistou redo. Det är en perfekt slut till den goda soup. Och just nu, din soup är redo för den svartkål. Det vill koka upp med den gröna bönor för 5 minuter. Och sen allting vill bli färdig att servera upp. Jag tycker den här soup är perfekt start för den vecka. Det är billigt och det är enkelt och det är riktigt god. Om du vill ha den recept, det är på mitt-kök.se. Imorgon kommer Paolo Roberto med en riktigt god pasta. Jag hoppas att du vill missa inte han. Hej då!